Chegou, pô, chegou 6, ela chegou, pô, 33. Encerman. Et år var energiforbrukningen i et land 400 terawattimme. Och sen beräkna landets årliga energiförbrukningen, eller förbrukning, 5 år senare som omtillväxten är, så är det konstant. Så har vi A först där. Så är det 400. Nej, inte 4000. Terawattimme multiplicerar med 1,04. Varför det? Förändringsfaktor måste vara 1,04. Och det ska vara upphöjt till 5. Varför det? Ja, konstant ju. 5 år ska det vara. Så hur många blir det? Det är det enklaste. Så har vi 400 multiplicerat med 1,04 upphöjt till 5. Så har vi 486. Och cirka kanske. Gör vi så här. 487 terawattimme. Vi tittar på B. Det är lite annat. Så där 400 terawattimme multiplicerar med 1,04 först. Det första året. Sen säger det. Och därefter ökar med 0,5 procentenheter per år. Så har vi 1,045. Den ökar ju. Och sen multiplicerar 1,05. Sen 1,055. Hur många år är det? 1, 2, 3. Och sen 1,06. Så vi kan ha 400 multiplicerar med 1,04 multiplicerar med 1,045. Multiplicerar med 1,05 multiplicerar med 1,055. Multiplicerar med 1,06. 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Så har vi 510. Cirka också. 510 terawattimme. C. 400 terawattimme multiplicerat med 1,04 igen. Men vad säger den? Och därefter minskar med 0,5% per år. Så har vi 1,035 multiplicerat med 35. 1,03 multiplicerat med 1,025. 1,0 1, 2, 3, 4, 20. 1, 2, 3, 4, 5. Okej. Så 400 multiplicerat med 1,04 multiplicerat med 1,035 multiplicerat med 1,030 multiplicerat med 1,025 multiplicerat med 1,020. Jag räknar en gång till 1, 2, 3, 4, 5. Så fick jag cirka igen då 463 terawattimme. Ska vi titta på facit? Vad säger facit till oss? Prasslar lite här. 22-26. 490. Ja, de säger det. 406 kan vara någonting. 510. Det klarade jag. 460. Det var okej. Okay. Det var inga problem alls.